33. Ja. Lös ekvationen och svara med ett närmare värde med tre gällande siffror. Så här har vi x upphöjt till 3,5 är lika med 20 000. Så om vi har 3,5 ruten ur, kanske det är så trångt, ska vi göra så här. Det är för trångt. Nu, a, ser vi. Så har vi x upphöjt till 3,5 är lika med 20 000. Det finns två sätt att kan göra den. Antingen ni gör tredje ruten ur, men jag gör på det boken föredrar. Jag tar en tre dividerat med 5 upphöjt till en tre dividerat med 5. Så att de där tar varandra, så har vi x är lika med. Så har vi 2000 upphöjt till en dividerat med 3,5. Det är bra om ni sätter in i parentes. Så fick jag 16,9. Så, b. Tar en annan. Tar en rosa kanske. B. Så. Så har vi 5 multiplicerat med 10 upphöjt till x är lika med 9. Och sen 5 behöver vi inte, så dividerar vi det med 5. Så har vi 10 upphöjt till x är lika med. Vad blir det? 1,8. Är säkert. Ja, 1,8. Så har vi har x som exponent, så vi har inget annat val. Vi måste använda logaritmen för att lösa den. Så log till båda led. 1,8. Och sen tar vi den ner. Så har vi x log av 10 är lika med log av 1,8. Den här blir 1. Så har vi x är lika med log 1,8 är log 1,8. 0,255. Sen tar vi gul kanske. Jag vet inte om ni ser det, men vi tar C. Nej, ni ser inte det. Så tar vi blå istället. Eller just grön. C. Så, det är mycket bättre. Log av x är där med 1 är lika med 4,2. Så subtraherar vi båda led med 1, så den här blir 0. Så har vi log av x är lika med 3,2. Vi har log. Det enda sättet vi kan göra är 10 upphöjt till log av x är lika med 10 upphöjt till 3,2. De tar varandra, så har vi x är lika med 10 upphöjt till 3,2. 3,2 har vi 1000. Vad heter den? 1580. Därför det ska vara tre gällande siffror. 1580.